Aonang är en charmig liten badort i provinsen Krabi. Området är mest känt för sina stenformationer, stränder och kristallklara vatten. I själva Aonang finns en långgrund korallstrand där också många av båtutflykterna utgår ifrån. Härifrån är det nära till en mängd paradisstränder, framförallt på de många öar som ligger på behagligt utflyktsavstånd. Från Aonang når du enkelt bland annat den berömda Riley Beach och de små paradisöarna Koh Poda och Chicken Island. Även snorklare och dykare stortrivs här. Thailands vackraste och vitaste stränder. Ja, många hävdar med bestämdhet att Krabi och dess övärld tar hem det priset. Är det lätt att tillbringa en timme eller två på en mysig bar eller restaurang längs huvudgatan eller strandgatan. Nöjes- och shoppingutbudet är dock begränsat. Vill du ha mer att välja på ligger provinshuvudstaden Krabi på cirka 20 minuters avstånd med tuk-tuk. Vill du ha nära till en fantastisk skärgård och inte är beroende av ett pulserande nöjesliv? Välj Aonang, en perfekt utgångspunkt på drömsemestern.